En av Sveriges mest meriterade landslagsmän genom tiderna, Andreas Isaksson, slutar i det svenska fotbollslandslaget efter EM i Frankrike. Andreas har tidigare antytt att EM blir det sista du gör i landslaget. Är det så fortfarande? Ja. Hur känns den här våren då? Är det speciellt sista våren? Den sista våren med landslaget? Nej, men det, jag vet inte. Det ska vara kul. Jag ser fram emot det här nu och det är kul att få vara här. Och det har jag varit med hela min karriär, så det känns fantastiskt att vara med så länge. Och jag hoppas kunna få avsluta nu på ett bra sätt. Kan du vända hem till Allsvenskan i sån? Nej, jag vet inte. Jag har jättegärna kvar på mitt kontrakt, så vi får se lite vad som händer. Jag har inte tagit något beslut än. Den 34-årige målvakten har gjort 127 landskamper för Sverige sedan debuten 2002 och väntas vakta målet i sommar när Sverige möter Irland, Italien och Belgien. Han har ett år kvar på kontraktet med sin turkiska klubb Kasimpaşa och har under säsongen varit bänkad under perioder. Till Expressen säger Isaksson att EM blir det sista han gör i landslaget och att han ser fram emot våren som väntar.